Hej allihopa! Här står jag, Mikael, som samarbetar med Maria och Charlotte. Och nu kör vi, för nu kör vi igång utbildningen Ugglan live för första gången i världshistorien. Och det kommer bli otrolig energi på den här kursen. Jag är i högform, Maria är i högform, Charlotte är i högform. Det kommer bli underbart. Så missa inte den här chansen att lära dig hur du kan använda din intuition som ett kraftfullt verktyg. Hur du kan skapa flöde och flyt och hur du löser tid för sånt du verkligen vill. Och om du hör detta nu och tycker att jag har så mycket att göra redan. Jag lovar er att jag ska hjälpa er att kapa tid så du får 25-30% mer fri tid. Så häng med!